Ska vi fortsätta? Eh, Nollproduktsmetoden, när ska man använda den? Eh, allmän, som jag har sagt innan, ax2 plus bx adderat med c är lika med noll. När c är lika med noll, då ser det ut så här. ax2 adderat med bx är lika med noll. Vad kan man göra med den här? är att Man kan faktorisera, den heter nollproduktsmetoden. Och använder ni när konstanten c är noll? Eh, ja, det ska ni använda. Och, och ni använder den som ni har lärt er. Ni ska faktorisera den. Den här har a multiplicerat med x. Och sen x till. Och den här är b multiplicerat med x. Vi ska faktorisera den vänstra leden. Då. Så har vi x som är eh, gemensam faktor. Och Vi har ax för första eh, termen och sen bara b för andra termen. Och den som är speciellt med eh, nollproduktsmetoden när c är noll, ni har hela tiden x är lika med noll där nu då. Varför det? Därför att när x är noll, hela vänsterleden, om den här är noll, hela vänsterleden är noll. Därför att det spelar ingen roll vilken siffra är det Och den där som är speciell, så x och är noll hela tiden. Och den andra faktoren, jag ska lika med noll också och sen löser jag b som vanlig hon. Eller löser jag x som vanlig ekon. Och Då får jag, får jag den heter x2. sub 2. Jag ska lösa den, men det är lite kanske är svårt att se. Det är lättare att se här senare med exempel. Men jag ska lösa den också. Så har vi negativ b där, negativ b. Så har vi ax är lika med negativ b så dividerar med a dividerar med a. Så min x-sub2 egentligen heter negativ b dividerat med a. Den som, som vi har. Ska vi prova med den här nu då? Eh, vår a är 1, så det är enkel ekvation. Eh, så har vi x som är Um, gemensam faktor, så har vi x där som är kvar och sen se negativ 6 som är kvar där. Och sen sätter jag till två ekvationer x av 1 är lika med 0. Det är automatiskt där redan, hoppas jag att ni har förstått den. Och sen den andra x, x minus 6 är lika med 0. Just nu när ni har nyss börjat, så är det lika bra att skriva den senare när ni är jätteduktiga. Då tar ni bara motsatsen av uh, negativ 6 eller positiv 6, motsatsen hela tiden. Eh, om på den här formen. Och Då har vi positiv 6 där, och ah, där har vi med 6 på andra sidan, så den här blir 0. Så x sub 2 är lika med 6. Så om ni har negativ 6 där. Var är jag? Där. Negativ 6. Om ni har negativ 6 där, motsatsen av den är positiv 6. Så den Precis som vi har gör. Uh, ja, ska vi titta. Många exempel nu då som hittar vi i en Så Ska vi titta med A. A säger att vi har C, konstant C, så det är B som är noll. B som är noll, det betyder kvadratrotsmetoden vi ska använda. Det betyder att vi har 2 x upphöjt till 2, är lika med 40. dividerar vi med två först därför att äh, äh, vi måste befria x på något sätt. Och den multiplikationen kommer först. Eller naturligtvis addition och, och uh, subtraktion som kommer först men vi har inte dem. Så det är multiplikation som kommer. Och motsatsen är division. Så här har vi x upphöjt till två är lika med 20 delar vi med tjugo, delar vi med tjugo, eller tjugo. Tjugo. X är lika med positiv, negativ, Tjugo. Men tjugo faktor på den är fyra och fem. Så ni kan använda det också. Så har vi x och är lika med två ruten ur fem. Därför är roten ur. Jag skriver här så här. Roten ur 4 är 2. Så har vi bara 5 kvar. Och den x av 2 är negativ 2. Roten ur 5. Så vi tittar på b. b. Så har vi x minus 8 och till 2 är lika med. 36. Det är också b är lika med 0. På något sätt. Därför att den här är vår a. Hela den här är vår x uppe till 2. Och a är fortfarande 1. Så om vi tar ruten ur av båda nu då. Så har vi de tar varandra. Så har vi x minus 8 är lika med positiv negativ 6. Och där, har c, 8, förlåt, och där har vi med 8 där har vi med 8 så har vi x är lika med positivt negativt 6 är med 8. Många böcker använder på det här sättet att det är där x är lika med 8 plus minus 6. Det är bra, ni följer den äh, från början men det är ingen betydelse alls. Det här som har betydelse, att ni kan räkna äh, de metoderna som finns. Hur ni skriver så länge ni ska inte ändra tecken så det, det blir bra. Det är ingen fara med den. Så Positiv 6 är det med 8 så har vi. Positiv 14 och x 2. Har vi. Negativ 6 är det med 8 så har vi 2. Ska vi fortsätta då? Eh, sino då? Har vi här? Eh, X och till två där är med tio eller lika med sex. Som ni ha, ser här nu har vi, eh, har vi C. Så det är fortfarande B som är noll. Så det är fortfarande eh, rutan ur metoden, eller vad heter det? Ja, det är Hjärnsläpp, vad heter den kvadratrotsmetoden <laughs> Fortfarande, förlåt. Hjärnsläpp. Eh, Okej, okay. då har vi negativ 10 där. Och subterrar vi också 10 där, så har vi x upphöjt till 2 är lika med eh, negativ 4. Ruten ur av x upphöjt till 2 och ruten ur av 4, eh, då har vi x är lika med om ni använder era menyräknare och räknar den här så får, får ni error eller ej definierad. Eh, senare i kursen så får ni en komplextal, får ni lära komplextal men just ni accepterar jag ej reella lösning. Det vill säga, att den träffar inte x-axeln som jag har visat här innan. Så om jag ändrar kanske lite den här då. Så. Den träffar fortfarande i A och B som ni ser här. Så. Men jag, om jag ändrar C bara för att visa. Det betyder att det finns inget A och B numera. Det finns B, en och bara en rot, X och och X 2 är lika. Men det finns någon gång den kommer att träffa X-axeln. Det är samma sak också med Även när, när, när under också. Inte bara ovanpå x-axeln. Det är också under x-axeln. Det betyder att ni har ingen reella lösning. I framtiden, som jag har sagt till er, så kommer ni att lära om komplexa tal. Så ni kommer att lära om imaginära tal. Men just nu det räcker att ni har ingen eh, reella lösning eller saknar reella lösning. Det räcker att acceptera den än så länge. Ska vi titta på D. Eh, X-sub2 där med 4x är lika med 0. Så har vi nollproduktsmetoden eh, därför att det är c som är uh, 0. Så har vi x som är gemensam faktor. Så har vi <laughs> x är med 4, är lika med 0. Så har vi X sub 1 är lika med 0. det räcker med den. Och X sub 2 är... Negativ 4 där, negativ 4 där. Ni förstår vad jag gör nu. X sub 2 är lika med negativ 4. Så här, sub 1 och X sub 2 Det är inte viktigt att skriva X sub 1 och X sub 2 inte bara 0 och negativ 4. Det är fel att skriva så. Därför måste ni måste precisera vad ni pratar om. Så var det, jag tror det. Eh, jo, 2203 är det nästa. Så hoppas jag att eh, ni kommer att lära er också om den här. Det blir lite oh, komplicerat när det är alla ABC med. Men just när det här är enkla Så Lycka till! Eh, titta också på mina genomgångar om ni fastnar på någon uppgift. Men Lösa först. Ja, några elever löser ingenting. De bara tittar på mina genomgångar eller mina eh, uh, uppgift som jag går igenom. Men för att lära sig, ni måste lösa först. Om det är eh, ni har fastnat någonstans så kan ni kolla på mina eh, lösningar men annars gör inte det. Jag rekommenderar inte det. Man lär, all, all, man lär mer att göra saker. Det finns inga genvägar i matematik, som din lärare kanske har sagt redan till dig. Lycka till!